Okej, så det här första momentet då handlar om den vetenskapliga revolutionen i synnerhet och vetenskapshistoria i allmänhet. Så två saker egentligen kommer jag gå igenom idag, eller två perspektiv kan man säga. Det första är att vad är den vetenskapliga revolutionen för någonting? Vi ställer den frågan. Vi har säkert en massa idéer om vad den vetenskapliga revolutionen kan vara för någonting. Men det finns olika sätt att problematisera den på. Och det andra övergripande avsnittet handlar om historia och hur vi ska förstå vetenskaperna, dess roll i historien och också hur man kan tänka om den historiska utvecklingen för vetenskaplig kunskap. Lite mera om innehåll då. Den vetenskapliga revolutionen, som sagt, kommer jag inleda med. Och kommer utgå från Peter Deers bok The Intelligibility of Nature, som jag kan visa sen hela boken. Ni har ett utdrag ur denna så att läsa. Eller egentligen flera utdrag, ni märker att sidorna hoppar lite. Men det finns också en läsinstruktion till den texten som vägleder er lite grann hur ni ska läsa den. Sen kommer jag prata om paradigmskiften. Har ni redan bekantat er med, eller hur, både på seminarier och föreläsningar tidigare? Så paradigmskiften eller kontinuitet. Ni vet att paradigmskiften är ett sätt att bryta upp historien. Och det finns andra sätt då att tänka på historiens roll. Sedan så kommer jag gå igenom, återigen kopplat till den text som ni har att läsa den här veckan, revolutionernas osynlighet, en specifik text som ni har på det här historiska momentet. Och sen kommer jag att avsluta med att prata lite om den experimentella metoden. Går lite utöver kurslitteraturen, men berör ändå kurslitteraturen. Och jag har in med det som ett viktigt, så att säga, en viktig komponent för att förstå en aspekt utav vad det är som gör den vetenskapliga revolutionen möjlig i Europa. Så, vad är då den vetenskapliga revolutionen för någonting? När vi tänker om revolutioner så tänker vi ju framförallt om politiska revolutioner, eller hur? Sovjet föll, den ryska revolutionen, den franska revolutionen och så vidare. Det är så att säga grundinnebörden av en revolution. Men man talar också om revolutioner på andra sätt då. Inte bara en vetenskaplig revolution utan också då någonting som hänger samman och så, som delvis berör den vetenskapliga revolutionen är den filosofiska revolutionen, det vill säga nya sätt att tänka om människans plats på jorden, hur universum är beskaffat och så vidare, som också då står i dialog med den vetenskapliga revolutionen. Det finns en slags ekonomisk revolution som påverkar den vetenskapliga revolutionen. Industrialiseringen, övergång från merkantilism till kapitalism till exempel. Idag så talar vi om att vi lever i en globaliserad ekonomi. Höjs räntan i USA så höjs räntan i Sverige. Om Kinas import minskar så minskar Sveriges export av Volvobilar och så vidare. Och det här är också någonting då som hakar in i den vetenskapliga revolutionen. Sedan så kan man säga då att när vi talar om forskning, forskar, vetenskap så hänvisar vi ju till en allmän övergripande institution i vårt samhälle som universitet, högskolor, lärosäten, forskningsinstitut, olika typer av andra institutioner som Nobelkommittén, Nobelstiftelsen, olika forskningsråd och så vidare, Vetenskapsrådet, National Science Foundation eller EU som finansierar massa forskning och så vidare. Och det där tar vi lite för givet att en forskare är en forskare, vetenskap är vetenskap och universitet är alltid där. Det ligger mitt i Göteborg på flera ställen. Det är en central del av våra vanliga liv. Men så har det ju inte varit. Utan den här uppfinningen av att man kan yrkesarbeta som forskare och vetenskapsperson är en uppfinning som är väldigt ny. Och att man får betalt och gå till ett arbete för att forska är någonting som vi inte har gjort i så mycket mer än ett par hundra år.
Och däremot så har det bedrivit forskning och vetenskap långt mera, men då under helt andra omständigheter. Det man ibland talar om som en, att vi idag har en professionaliserad forskning. Man arbetar med det som en profession. Man får betalt, man betalar skatt och man lever inte så där helt och hållet väsensskilt från alla andra människor. Även om man ibland kan låsa in sig på sitt universitet och känna att man distanserar sig, så kan man inte det, för att så fort man kliver ut ur dörren så måste man invänta den 25 för att ha råd att betala sina räkningar som alla andra. Okej, okay. Så en institutionell akademisk revolution kan man också tala om som då. Och det här kan man ju då generellt säga att det här är lite olika parallella spår till den vetenskapliga revolutionen som man kan använda sig för att liksom se och delvis i alla fall förklara varför den blir som den blir. Så. Om vi tar liksom och slår upp den vetenskapliga revolutionen i vilket uppslagsverk som helst, allt från Wikipedia till alla andra, nu är det väl bara Wikipedia som man läser nu för tiden, men Nationalencyklopedin eller någonting. Så om vi ska skapa en liksom standardtidslinje över den vetenskapliga revolutionen, nu kommer standardberättelsen, det finns flera berättelser, så att liksom håll er till tåls om ni tycker att det här ser tråkigt ut. Det finns andra sätt att göra det på. Men standarddefinitionen och standardhistoriska utvecklingen brukar vara så här. Copernicus är den som brukar vara startskottet för den vetenskapliga revolutionen. 1543 så lanserar han den heliocentriska världsbilden. Den som då ersätter den tidigare geocentriska, ptolemaiska, antika grekiska världsbilden med jorden i centrum och allting snurrar runt oss. Vi är universums centrum enligt den här gamla föreställningen. Det är inte bara så att det är intuitivt, det verkar vara så. Solen går upp och snurrar och sen så går den ner på ett annat ställe. Månen snurrar ju runt oss, den rör sig fram och tillbaka. Den spontana, så att säga, kunskapsteorin säger att det är ganska rimligt att jorden är i centrum, eller hur? Men det finns också teologiska, filosofiska, religiösa föreställningar om till exempel att läser vi Gamla testamentet så skapade ju Gud jorden och så himlarna runt omkring och så vidare. Det är också någonting som då gick i linje med de monoteistiska religionerna, och det där funkade ganska bra. Tills Copernicus började räkna och mäta på hur planeterna rörde sig och började titta i teleskop och så vidare. Då stämde inte längre detta, och det är därför då som när vi flyttar detta, det här kallas ibland för den kopernikanska revolutionen. Vad många revolutioner vi har idag, så här, ekonomisk, politisk, bla bla bla, också kopernikansk till och med. Kopernikanska revolutionen, det vill säga decentreringen utav jorden och människan. Vi är inte längre universums centrum. Vi råkar snurra runt solen. Och så där ser det ut. Vi, så att säga, kan inte längre göra anspråk på att vara universums mittpunkt. Vi har inte så stark gravitation som man fortfarande tänkte mycket i termer av lite senare i alla fall. Okej, okay, så Copernicus, den kopernikanska revolutionen. Ibland så säger man då att det här är startskottet i den normala europeiska historieskrivningen. Ett annat viktigt verk, 1620, är Francis Bacons Novum Organum. Och det här då handlar om Francis Bacon, och induktivism har ni ju bekantat er med, ni vet. Många observationer under många olika omständigheter, samla fakta, börja med att gå ut där och observera naturen empiriskt, dra sedan generella slutsatser, så kommer vi ett steg närmare naturlagarna. Induktivism. Francis Bacon ses ibland som upphovspersonen till den här föreställningen, och det man kan säga då är att vad Francis Bacon gjorde var att bryta med den tidigare antika filosofin, eller vetenskapsfilosofin då,
som utgick väldigt mycket från den teleologiska orsaksförklaringen. Och teleologi kommer från Aristoteles framförallt, som man läste. Och teleologi är ju en slags ändamålsresonemang. Det vill säga, om vi har ett hönsägg så har det ett mål. Det har ett telos. Telos betyder mål. Och att bli en kyckling. Och sen blir det en höna. Eller ett ekollon. Planterar vi det så har det som enda mål att bli en stor och fin ek som blir flera hundra år gammal. Möjligtvis finns det inte som ett inbegripet mål där att man sågar ner eken och så bygger man liksom ett regalskepp av eken, för att ekar är bra för de angrips inte av sjömask och sådana grejer. Men ni förstår idén här med en enda mål. Att det liksom inuti ett ekollon finns en potentiell ek. Men Francis Bacon då tänkte sig, och, eller fördelen med att resonera på det sättet är ju att vi så att säga kan studera naturen blir given när vi har en teleologisk förklaringsmodell. Så att säga, allting har ett mål. Allting rör sig enligt en viss ändamålsenlighet. Men det där vände sig Francis Bacon emot och sa att nej, det där leder inte till framsteg. Vi måste istället börja med inte att försöka röna ut vad liksom ändamålet är. Det finns massa problem med det. Som till exempel att om jag släpper pennan då ner här på marken, så beror det på att en penna, den är ju gjord av stoff, materia och så vidare. Det vill säga jord. Det finns fyra element i den här grekiska världsbilden. Och den faller på grund av att allting har så att säga en inneboende ändamålsenlighet att återvända till sitt element, vilket är jorden. Och det är därför som pennan faller. Och det där bildar ju en massa olika cirkelresonemang, eller hur? Om vi sedan då ska till exempel bana väg för någonting som kommer lite senare här, en teori om gravitation och så vidare, så står mycket utav den här gamla föreställningen i vägen. Och då säger Francis Bacon, nej, vi ska så att säga gå till fakta, gå ut och studera naturen. Observera, observera, observera och experimentera, vilket vi kommer till sen. Och sedan så kommer vi ett steg närmare naturens lagbundenheter. En annan viktig hållpunkt här, 1632, samtidigt som Francis Bacon, Galileo Galilei. Och han kan man då säga, det stora bidraget från Galileo var ju att han fortsatte i Copernicus heliocentriska världsbild, men att han började applicera matematik och matematik på astronomi och fysik. Det vill säga, för Galileo så tänkte sig att okej, vi har planetbanor och vi har olika saker, och genom att ta och räkna matematiskt, att omvandla detta till matematiska satser, så kan vi beräkna på ett helt nytt sätt. Inte bara observera och samla på oss massa data i en tabell, utan också använda oss av ett matematiskt sätt att tänka i termer av ekvationer, algoritmer och så vidare för att räkna ut saker och ting. 1660 bildas Royal Society i London, och några år senare den franska vetenskapsakademin 1666. Det här är någonting som man också ofta lyfter in i den vetenskapliga revolutionens historia som viktiga hållpunkter. Det vill säga en institutionalisering, en mötesplats både fysiskt och intellektuellt för forskande, framförallt gentlemän på den tiden, eftersom men det så att säga var samhället var strukturerat på det sättet att det var framförallt rika bemedlade män i stora städer som bedrev forskning. Och det där är någonting som inte bara är viktigt för att det skapar en så att säga institution för detta, utan också att de här producerar de allra första vetenskapliga tidskrifterna som ser ut som vetenskapliga tidskrifter gör idag. Det vill säga, de kommer ut periodiskt
Och de publicerar forskning som bedrivs och de cirkulerar och distribueras till människor som är inte bara intresserade utan också är granskare av dessa forskningsresultat. Så den vetenskapliga tidskriften Nature Science och så vidare som vi har idag får sin första form på 1660-talet framåt. Några andra saker då, framförallt då är Newtons principia mathematica, det vill säga vi får de rörelselagarna och teorier om gravitation som då sätter den slutliga spiken i den här elementläran och teleologiska förklaringen som vi hade så att säga lutat oss mot från den antika filosofin. Så saker och ting har inga mål. Det är inte så att månen så att säga snurrar runt jorden i en perfekt cirkel för att den strävar efter att så att säga nå detta perfekta tillstånd eller någonting sånt här. Utan saker och ting enligt Newton kan vi räkna på och följer så att säga en mekanisk och beräkningsbar modell som inte har den här så att säga målmedvetenheten utan snarare att vi får en möjlighet här att närma oss naturlagarna. Vi kan ju stoppa in Carl von Linné här för att få lite biologi också. Det är mycket astronomi och fysik och så vidare. Det är också anledningen till att astronomi och fysik ofta har blivit liksom de här paradexemplen för vad den vetenskapliga revolutionen är. Men vi har ju också då Carl von Linnés System och Nature som publicerades 1935. Inte i Sverige utan den publiceras i Holland i sin första utgåva. Och sen så kommer den i massvis med utgåvor. Den första utgåvan är bara 12 sidor lång och innehåller inte sådär himla många djur. Men den senare utgåvor helt plötsligt bara exploderar i omfång och Carl von Linné är inte den ensamma författaren när man är till den ursprungliga första versionen av den här boken, så när vi kommer till den 10:e, 11:e, 12:e versionen eller någonting sånt här, det kan ni kolla på Wikipedia, så är vi uppe i tusentals sidor och där har Carl von Linné då engagerat massvis med naturfilosofer och botaniker, zoologer skulle vi kanske kalla dem idag, som började rapportera och samla in olika typer av observationer från hela världen. Så att till och med såna här lite bizarra saker som inte riktigt passar in, som näbbdjur och sånt här, som inte riktigt föll innanför ramarna för det klassifikatoriska systemet, eller vampyrfladdermöss från Sydamerika och så vidare. Alla började skicka in sina observationer till Carl von Linné. Så Linné blev så att säga snarare en redaktör här på slutet. Någonting som då visar på att vetenskaperna blir mer och mer av kollektiva handhavanden snarare än enskilda forskares bidrag. Och sedan kan vi fortsätta då Darwin, Origin of Species känner ni alla till. Och det här är, man kan ju fortsätta här då sen och gå framåt och ta sig in på 1900-talet och så vidare. Men med vetenskapliga revolutionen så talar man framförallt om det här som händer då från mitten av 1500-talet och in på fram till under 1600-talet. Att det är det som är ett stort skifte i hur vi tänker kunskap och samlar kunskap. Det här är standardhistorien i någon form av snabbspolning. Vilket uppslagsverk som helst som ni slår upp så kan ni hitta den här, så att det är ingenting ni behöver lägga på minnet eller någonting sånt här. Okej, men är det så enkelt? Så när vi tittar på den här historieskrivningen så finns det så att säga den här berättelsen om att vi höll på i det antika Grekland. Där satt naturfilosoferna Platon, Aristoteles och Sokrates och så vidare. Där började tänkandet. Och sen är det ett svart hål, en tystnad. Och sen så kommer Copernicus
på 1500-talet. Och då startar vi om, så att säga, och gör oss fria från detta. Det här är, så att säga, den standardberättelse som man har lärt ut och förhållit sig till i Europa under en väldigt lång tid. Och det är också den standardberättelse som ni hittar i till exempel Peter Deers bok. Den handlar bara om europeiska forskare. Eller Thomas Kuhns Structure of Scientific Revolutions. Eller hur? Den börjar med den kopernikanska revolutionen som alla andra standardberättelser. Men det där är ju inte riktigt helt sant. Så det som framförallt då, det som man kallar för ibland den islamiska gyllene åldern, det har ingenting med islam att göra, utan snarare den arabisktalande kultur som då mera tekniskt kallar för den abbasidiska perioden, som hade sitt centrum i Bagdad och har, så att säga, vi hoppat över av historiska skäl, för att å ena sidan så definieras ju många av de europeiska politiska läget som vi får de grunderna till den nya europeiska geografin någon gång på 1300-1400-talet, och det är då som de koloniala stormakterna växer fram, eller hur? Spanien, Portugal, senare Holland, Storbritannien och så vidare. Och då under den här perioden så tänkte man att nej, men vi har startat om här, nu börjar Europas storhetstid, så att då börjar vi skriva historien igen med Copernicus till exempel. Men om vi tittar då, så det finns en massa saker som då händer under den abbasidiska perioden som är viktiga. Så för det första, det som händer är att den här antika filosofin, framförallt Ptolemaios och även Pythagoras olika medicinska texter och så vidare, de hamnar i sådana här platser som Bagdad. Bagdad var den främsta, där man förvaltade de här grekiska manuskripten, böckerna. Ja, det var inte riktigt böcker, det var ofta så här, ja, men det kunde varit på rullar, och det var liksom boktryckarkonsten startade ju först på 1400-talet i Europa, men kanske lite tidigare i Kina. Men man gjorde i alla fall så att man förvaltade de här i bibliotek. Det var ingen i Europa som ville ha de där manuskripten. Och man översatte dem då från grekiska, även från latin, till arabiska och persiska. Men man tog också, så att säga, från Indien. Och det är härifrån vi får såna här fantastiska innovationer som nollan och det hinduiska talsystemet. Som gör väldigt stora framsteg inom matematiken framförallt. Och det blir, så att säga, en syntes här. Man kopplar ihop den grekiska vetenskapen med den indiska och fortsätter att vidareutveckla det här i Bagdad, bland annat. Bagdad, Kairo och i Andalusien, om ni åker i södra Spanien, så har vi många, mycket forskning som bedrivs där då. Så, bara för att nämna några då, om vi vill liksom nyansera den här första historieskrivningen då, så Al-Khwarizmi, algoritm, kommer från honom. Linjära och kvadratiska ekvationer, algebra, kommer från hans begrepp al-jabr. Och Al-Khwarizmi introducerar då, eller en av flera som introducerar det här hindu-arabiska nummersystemet. Och som ni ser, ni som är matematiker ser att här har vi många grundläggande, så att säga, saker som utvecklas av Al-Khwarizmi och med flera. Vi har också Al-Battani som på 800-900-talet här gör en mängd astronomiska observationer med nya instrument, nya sätt att räkna på också. Och även då Al-Haytham som då gör stora, så att säga, grundastronomiska arbeten, fortfarande inom den ptolemaiska världsbilden, med jorden i centrum förvisso, men med en mängd olika korrektioner. Och det här kan vi då se. Till exempel så har vi Al-Battani då citeras på 23 ställen tror jag hos i Copernicus, men även Tycho Brahe, Kepler och Galileo Galilei citerar Al-Battani, någonting som man då kan
gå tillbaka till. Men även då indirekt så finns det en stor kunskapstransfer här som... Så ser det ut. Så bara för att summera upp här lite då. Så den vetenskapliga revolutionen kan vi så att säga startpunkten för den. Om vi säger att 1540-talet är startpunkten för den vetenskapliga revolutionen. Så är det inte riktigt så. För den finns en vidareutveckling här som vi ofta förbiser. Och givetvis kan vi fortsätta att så att säga skriva fram andra vetenskapliga revolutioner i Kina och Indien framförallt. Har vi stora framsteg inom astronomi, matematik och så vidare. Så. Om vi går in på Peter Deer och Deers perspektiv så jag kan cirkulera hela hans bok sen. Den är väldigt läsvärd. Och den innehåller mycket mer egentligen än de här utkasten som ni har. Så att om ni är intresserade av vetenskapshistoria, den europeiska vetenskapliga historien åtminstone, så sträcker sig Peter Deers bok sen ända fram till kvantmekanik och relativitetsteori och så vidare. Den slutar någon gång på 1930-40-talet, så att den skriver historien ända från 1500-talet i lång tid på 1900-talet. Och, men det som Peter Deer har då, som några Peter Deers perspektiv, om man ska kalla det för det, är att Deer menar att den vetenskapliga revolutionen präglas av en motsättning mellan det som han då kallar för begripbarhet eller intelligibility. Jag vet inte riktigt om det är den bästa svenska, men intelligibility, alltså hur någonting kan förstås. När vi ska förstå en massa grundläggande saker. Vad är jordens plats i universum? Det är en grundläggande fråga. Hur vi förstår denna fråga. Om vi är heliocentriska eller geocentriska i vår världsbild. Och arbetar utifrån detta. Det är en sån här grundfråga som man kan kalla för begriparhet. Vi vill begripa varför faller pennan till marken egentligen när jag släpper den. Det är en sån här fråga där vi försöker så att säga begripa ett fenomen, ett naturfenomen som vi har lagt märke till. Å ena sidan då begripbarhet och å andra sidan instrumentalitet eller instrumentality. Det vill säga vi har ju en mängd kunskap som vi använder för att vi behöver den på olika sätt. När vi ska bygga en sån här byggnad så använder vi en massa olika beräkningar av hållfasthetslära. Akustik är det säkert någon som har räknat på hur man ska ljudisolera det här salen. Det finns en massa teknologi från Silicon Valley och Kina som gör det möjligt för den här projektorn att lysa och ni kan titta på den och så vidare. En mängd kunskap utvecklar vi och investerar massvis med tid och energi i för att den är användbar. Den är instrumentellt användbar. Och det här är någonting då, så den här motsättningen då mellan begripbarhet å ena sidan och någonting som blir användbart på ett instrumentellt plats är någonting då som Peter Deer menar är någonting som driver den vetenskapliga revolutionen. Det finns besläktade begrepp med den här intelligens och tecne, det vill säga och på latins scientia och ars, det vill säga en motsättning mellan det å ena sidan den intellektuella aktiviteten, den så att säga tänkande aktiviteten att förstå någonting om det grundläggande, hur universum fungerar eller hur ett fenomen, varför jagar kattugglor gnagare istället för småfåglar. Jo, nu har jag förstått någonting fundamentalt om det här samspelet mellan predator och bytesdjur i ett visst givet habitat. En så att säga intelligibility-fråga. Jag förstår någonting om naturen. Medans en instrumentell är så här, ja, vi har ju ett problem med råttor på grund av Västlänken. Vad är det effektivaste sättet att få bukt med råttorna? Ska vi placera ut råttgift med en viss kapacitet? Och en konsekvens av detta är kanske att vi får lite
massa kemikalier och föroreningar och det är lite farligt om barn skulle komma och få i sig det råttgiftet och så vidare. Eller ska vi satsa på att bevara gamla träd med ihåligheter så att vi får massvis med kattugglor som äter upp råttorna istället? Okej, där kan vi väga två metoder mot varandra och den ena kommer vara instrumentellt mer effektiv än den andra. Jag tror att råttgiftet är effektivare om jag bara får killgissa kring detta. För kattugglor är väldigt så här territoriella så att, det får nog bara plats ett par kattugglor här. Och de måste äta väldigt mycket råttor för att, ja, jag vet inte. Ni förstår motsättningen här mellan att instrumentellt använda sig av kunskapen för att räkna ut någonting som är ett praktiskt problem, någonting som är användbart och å andra sidan förstå någonting i dess grundläggande form. Och detta då är någonting som under en väldigt lång tid, fram till mitten slutet av 1800-talet, kallades för naturfilosofi. Naturfilosofi var detta grundläggande sökande efter sanningen som så att säga man bedrev på olika sätt. Darwin kallade sig för naturfilosof, Carl von Linné kallade sig för naturfilosof och Newton också. Men någon gång på slutet av 1800-talet så blev det där inte så populärt längre. Då började man bli vetenskapsman och vetenskapskvinna. Och det gjorde att vi fick en allt mera intensiv spänning egentligen mellan instrumentalitet och så att säga den mera praktiska instrumentella tillämpningen. Så när vi började finansiera universitet och forskning och lärosäten med skattemedel, någonting vi inte har gjort särskilt länge, även om sådär kungar och baroner och grevar och så vidare gillade att ha liksom en liten husastronom som kunde både titta lite med sitt teleskop men framförallt producera en massa sådär horoskop och sådär. Om jag ska anfalla Preussen imorgon, kan du titta lite i stjärnorna och se om jag ska göra det imorgon eller nästa vecka? Och beroende på vad man ser där så kan vi använda det på det sättet. Så vi har alltid haft så här hovastronomer och sen så brukar vi ha någon hovmusiker, någon Bach eller Mozart eller någonting som vi betalar lite lön och så vidare för att det ska bli fin musik och sådana saker. Så modellen har funnits, alltså att vi har stött kunskap och Ludvig XIV är den som så att säga älskar naturfilosofi. Kanske inte mer än allt annat. Det finns ju många andra olika goda saker man kan göra när man är kung. Typ äta 100 kilo ostron och sådana grejer per år och sånt. Men vetenskap är också en god sak. Och det var någonting som han stötte, vilket han gjorde då att han skapade den franska vetenskapsakademin. Men när vi kommer till så att säga en punkt i historien som framförallt då blir får sin så att säga nutida form under 1800-talet så får vi så att säga jo men i Sverige så ska vi ha en budget för forskning. Vi har en forskningsbudget och en forskningsproposition och vi ska så här snurra runt ett antal miljarder kronor på vad ska vi forska om? Ska vi forska om nya spännande nanomaterial eller ska vi forska om den gröna omställningen eller ska vi forska om utmaningarna med det kustnära fisket och så vidare. Det vill säga vi får en kollektivt finansierad forskning och då inträder den här professionaliseringen utav vetenskap och forskning, vilket också leder till att den här instrumentella synen på kunskap får en ordentlig skjuts, både i termer av resurser och så vidare. Men givetvis har den funnits där tidigare. Newtons rörelseragar är ganska bra att använda sig av när man ska räkna ut hur man bygger en kanonkula som kan färdas fort och långt från något sånt här skepp och så vidare. Så den instrumentella tillämpningen har funnits tidigare. Men helt plötsligt så får vi så att säga en boost för detta. Där vi då ser också vetenskapen som en någonting som sätter igång en massa teknikutveckling. Det vill säga det vi kommer att tala om senare, alltså teknovetenskap. Att, jo men tack vare Newtons rörelselagar nu så
Så kan vi bygga effektivare båtar. Vi kan dessutom använda beräkningar för planeterna för att navigera bättre. Vi kan använda oss av saker och ting för att bygga bättre hus och alla möjliga saker. Men så den instrumentella tillämpningen har alltid funnits. Men nu då så kan man säga att då kan kommer den instrumentella så att säga tillämpningen i förrummet, där man tänker sig att okej, okay, men om vi stödjer lite grundforskning här i fysik, så kommer det leda till att lite längre fram kommer industrin då tillverka bättre ångmaskiner och snabbare tåg som vi kan köra på järnvägar och så vidare. Och om vi ger Carl von Linné lite stålar, vilket man gjorde på 1700-talet, så kan vi få reda på vad det finns för olika mineraler i norra Sverige och vilka grödor som vi kan låta växa där uppe. Det är ju kallt uppe i norra Sverige. Och så kan vi ta reda på vilka djur vi kan ha ihjäl och äta upp och sådana saker. Det är ju någonting som har en väldigt praktisk tillämpning om vi ska kolonisera Lappland, eller hur? Varför ska vi ge oss upp dit där det är kallt? Jo, där finns det stål och där finns det skog och där finns det saker och ting som vi kan inkorporera i den svenska imperiet. Så, men så den här så att säga motsättningen är någonting som präglar och ibland så går den också åt andra hållet då. För vi kan ju tänka oss att till exempel Tycho Brahes teleskop. Han satt och byggde väldigt bra teleskop. Han skapade teknik. Denna teknik, och det finns andra sådana här exempel på, nu minns jag inte namnet på den här brittiska astronomen. Det är någon som har det i huvudet som byggde så bra teleskop. Och, ja, jag får göra min läxa lite bättre. Men att teknikutveckling, alltså teleskop, mikroskop, olika typer av instrumentering då också kunde leda fram till nya upptäckter inom grundforskningen. Med ett bra teleskop så kan vi göra exaktare beräkningar och positioner för planeterna. Och kanske kommer det där leda till att gamla teorier börjar behöva revideras. Kanske leder detta till att vi ser nya saker, vilket tvingar oss att omförhandla och omstrukturera vår förståelse utav världen. Så, det här är Deers övergripande perspektiv. Och om man läser då hela hans bok, vilket inte ni måste göra, men jag kan bara ge det som en liten sådär sätt att förstå texten bättre, så tänker sig då Deer att den vetenskapliga revolutionen består egentligen av tre grundläggande områden. Fysiken då, så får vi en sån här historieskrivning från Galileo och Newton, vidare in i elektrodynamiken som leder till Einstein, och sen så har vi Bohr och kvantfysik. Biologin från Linné som har så att säga den här statiska modellen över universum, eller universum, nu gick jag lite för långt här känner jag mig, den statiska modellen över det levande, naturen. Som sedan undermineras av bland annat Cuvier, Lamarck och som leder fram till Darwin. Och sen så har vi då en liknande historieskrivning på kemins område. Då har vi kommit fram till Kuhn. Och Kuhn har redan varit inne och nosat på. Men jag tänkte att fortsätta att fördjupa Kuhn. Och det blir en liten snabb repetition på det som ni redan har gått igenom här. Men det är viktigt för att vi ska kunna använda sig av det här sättet att tänka. Så, som vi var inne på seminarierna förra veckan och föreläsningarna, så paradigm är då teorier, metoder, teknologier, begrepp, gemenskaper, en världsbild och föreställningar. Det, på det sättet som det här hänger samman kallar Thomas Kuhn för paradigm. Och när vi befinner oss i en normal vetenskap så är allting så att säga lugnt och stilla, och vi fortsätter att lösa olika typer av pussel. Det vill säga fördefinierade frågor där vi kan använda oss av tillgängliga begrepp inom en viss disciplin. Och den här revolutionära utvecklingen då, som vi ser i den vetenskapliga revolutionen, som består av en serie sådana här vetenskapliga revolutioner,
Ja, det blir ju lite nästan självsägande. Den vetenskapliga revolutionen består av ett antal mindre revolutioner på vetenskapens område. Den följer den här liksom cykliska rörelsen från normalvetenskap. Då dyker upp en massa anomalier till slut. Man hamnar i en kris, det sker en revolution. Det etableras en ny förvetenskap som sedan leder fram till en ny normalvetenskap och så börjar de och så vidare. Okej, det är det övergripande. Kuhn, som vi var inne på några, i alla fall i seminarierna, var, ibland så kan det vara lite sådär fluffigt vad som menas med paradigm och kan vi inte få en tydlig definition. Och jag har hittat en tydlig definition, men det kanske bara jag som har hittat den här tydliga definitionen. Men jag tycker att det här är en väldigt tydlig definition från de vetenskapliga revolutionernas struktur som ju finns på svenska och sidan 22 är detta hämtat ifrån. Så genom att välja denna term, alltså paradigm, avser att antyda några accepterade exempel ur verklig forskningsaktivitet. Exempel som inkluderar lagar, teorier, tillämpningar och observationsutrustning tillsammans fungerar som modeller som skapar speciella sammanhängande forskningstraditioner. Jag tycker den är tydlig. Tycker ni, vad säger ni? Och då blir frågan, vad har vi för exempel på detta? Här har vi 1735, Carl von Linnés System av nature. Det här är inte hela boken, jag sa att den var på 12 sidor så det här är bara ett uppslag i boken. Läs gärna den, finns på internet. Man får läsa den på latin, men det går hyfsat enkelt att läsa det på latin för att jag menar det mesta är ju liksom animaler, djur och sånt. Sådär. Här har vi så att säga någonting som innehåller dels den här taxonomin, eller hur? Begrepp om kvadrupedia, aves, fåglar, amfibia, piskes, fiskar, insekter och så vidare. Vi ska ha någonstans mineraler här också och paradoxa. Här finns så att säga ett antal begrepp som vi kan samla våra observationer och inom. Vi har, som inte syns kanske här då, men det finns sammanhängande lagbundenheter i detta. En lagbundenhet som Carl von Linné är inne på i förordet till System av nature är att det som har skapats av skaparen med stort S, det vill säga av Gud, är i sin fulländning när, så som det existerar. Det finns också metoder för att skapa den här kunskapen och Carl von Linné är inne på att metoden som vi ska använda oss av, det är att vi så att säga ska beteckna. Det vill säga, detta är ett lejon. Vi ska använda så att säga ett begrepp och det ska vara exakt och entydigt och ska avgränsa en art från en annan. Då. Så vi har ett lejon där, en tiger, en leopard, en karakall och en flerkattdjur. Jaguar, puma. Och så vidare. De kan vi ordna på ett ställe. Och vi ordnar dem genom att ocelot, får vi inte glömma, den vanliga huskatten. Sandkatt finns. Och så vidare. Jag går igenom detta med min tvååriga son. Så att, jag börjar få en längre och längre lista på Carl von Linnés botanik här nu. Och allting detta då, genom att lägga de saker och ting i rätt ordning. Så att säga, kommer vi skriva fram den ordning som redan är skriven där i naturen. Ordningen finns redan. Den är redan skapad utav skaparen. Och genom att beforska naturen så kommer vi i större och större detalj göra det här. Och som jag sa då, så några decennier senare så är det här uppe i liksom 6000 sidor eller någonting sånt där. Så vi är på god väg. Sen så nu när vi tänker efter och vet lite mer så är det klart att det finns ju lite fler arter än vad som ryms inom 6000 sidor. Även om man använder ett litet typsnitt. Så, men ordningen finns där. Den är där för oss att så att säga klassificera enligt en taxonomi. Och när vi gör det så ska vi titta på lite olika saker. Vi tittar på djurets utseende eller mineralernas utseende eller då det som Linné gillade mest var ju blommor och sånt här.
Så olika plantor, kärlväxter och så vidare. Och sedan så kan vi dela in dem i arter och sen så får vi en hel taxonomi med filum och alla de här övergripande sakerna som till sist då slutade i det levande. Detta är så att säga ett sammanhängande forskningsparadigm. Det kunde olika naturfilosofer runt om i framförallt Europa, men sedan då ta med sig det här systemet och åka jorden runt på segelbåtar och fylla på med fakta. Man kunde lösa pussel. Detta var ett sammanhängande. Vi kunde skapa en katalog över allting som fanns. Så funkade systemet ur den här begripbarhet. Det här var någonting som gjorde världen begripbar. Det var också ett system som var instrumentellt och väldigt användbart. Inom 1700-talets koloniala geopolitik. Det vill säga en stor anledning till varför Europa skulle kolonisera stora delar av Afrika, Asien, Syd- och Nordamerika var ju att man ville komma åt olika typer av råvaror och naturresurser. Och det här sättet att så att säga skapa en lista över, och Linné gör det här själv på svenska landskap, så det finns så här Skånes flora och fauna. Och så är det liksom en lång bok där vi listar vad växer i Skåne, vilka djur finns det och sådana grejer. Och samma system kan vi använda för Amazonas. Vad finns det här att hämta? Och vad finns det som är värdefullt för oss att hämta? Så det finns en instrumentell användbarhet i Carl von Linnés system som också bidrar till populariteten. Men det här systemet som vi fortfarande använder idag, eller hur? En kattuggla, Strix aluco, finns i Carl von Linnés system. Och vi använder detta för att skilja en art från en annan. Skata, pika, eller någonting sånt där. Ni är säkert mycket bättre än vad jag på sånt där. Jag har svårt med mina saker längre än 10 sekunder. Om jag inte tycker att det är jättesuperintressant. I alla fall. Någonting börjar bli jobbigt i slutet av 1700-talet. Och en rad olika biologer börjar intressera sig för andra aspekter. Det här säger inte allt. Och man börjar fundera på alla de här sakerna, fossilen, och inte bara fossil utan även skelett och lämningar. Och man börjar samla på sig saker i de naturhistoriska museerna som börjar stämma allt sämre med den här. Det finns ingenstans att stoppa in olika saker. Till exempel mammutar, sabeltandade tigrar. Och ännu värre är det med de här jätteödlorna som vi kan hitta då. Som ser ut som monster och dinosaurier. Och som jag är inte affilierad med Naturhistoriska museet i Göteborg. Men det Naturhistoriska museet i Göteborg som har gratis inträde för övrigt. Som jag tillbringar en dag i veckan på grund av min son. Jag är inte så superintresserad av uppstoppade djur. Det är lite läskigt. Men i alla fall, och typ så här fullt med arsenik och annat som man inte helst vill. Jag vet inte. Det är nog inte så farligt nu för tiden. Men i de botaniska museerna, så det är ju, de ser likadana ut överallt i hela Europa och typ i USA och sådana grejer. Vi går in i ett botaniskt museum och sen så börjar saker och ting följa det Linnés system. Men man började ju också få tag på lite saker och ställa ut där som inte levde, som inte existerade på jorden. Tiger, som någonting som såg ut som ett tigerkranium men hade så här långa framtänder. Var någonstans på jorden finns denna tiger? Vi hittar den inte i varken Amazonas djungel eller på Afrikas savanner. Och folk börjar tänka, den måste nog ha levt vid ett tidigare tidpunkt. Och här har vi en bild av den franske biologen Cuvier. Som, det här, nu vet jag inte exakt vilket
Det var inget datum berätta, men den måste vara från 1800-talets början. Som då började titta på enskilda organ, eller ja, det finns inte så många organ kvar i ett skelett, men skelettdelar i det här fallet då, och började zooma in på vissa typer av detaljer. Så, nu ska vi se om jag kan läsa vad det står här. Jag hittar ingen bättre bild. Så, fig 1. Ja, så längst upp till, för er blir det, längst upp i vänstra hörnet, så har vi en indisk elefant. Och under den så har vi en mammutkäke. Och när Cuvier börjar lägga sådana här saker bredvid varandra så börjar han liksom se vissa uppenbara likheter. Och även då specifika skillnader. Och han börjar fundera på detta. Och på andra sidan här, på högra sidan, så har vi längst upp i högra hörnet så har vi en mammut. Och där längst ner i högra hörnet har vi en indisk elefant också. Så genom att börja studera de här så började Cuvier dra olika, så att säga, länkar mellan detta. Det måste vara så att det finns någon relation mellan detta. Det finns så stora likheter. Och skillnaderna bör vi kunna härleda till exempel då, käkar är väldigt bra för att se vilken typ av föda som de olika djuren då hade ätit. Och helt plötsligt då så fick vi en, så att säga, en historisk dimension i tiden. Här börjar vi bana väg för ett paradigmskifte där liv inte bara är det här statiska som skapas på ett sätt en gång. Det finns ingen tid för Carl von Linné. Naturen och det levande är som det är och har alltid varit så och kommer alltid förbli så, eftersom det är skapat enligt en, så att säga, redan perfekt ordning. Vårt jobb är egentligen bara att namnge allting som vi ser omkring oss. Men för Cuvier och Lamarck och Darwin och så vidare så är det helt andra saker. Helt andra saker som blir teoretiskt intressanta. Utveckling över tid. Frågan är bara hur mycket tid och så vidare. Och hur stor är tiden? Är det bara några tusen år? Eller finns det miljoner år och så vidare? Det här vet man inte riktigt från början. Om man bara är så här. Darwin framförallt läste extremt mycket geologi och så vidare för att då förstå liksom hur gammal är jorden och vad finns det att röra sig med här i termer av tid. Och här någonstans då så för vi in den här tidsdimensionen och utvecklingsdimensionen i det levande, så banar vi vägen för evolutionsteorin som då skapar ett paradigmskifte inom biologin och banar vägen för den moderna biologin. Så det här är ett sånt exempel på när våra metoder, nu så börjar vi liksom gräva upp skeletten, lägga dem bredvid varandra, studera släktskap, teorier som omfattar stora, långa tidsepoker helt plötsligt. Och också då anpassning här. Varför ser tänderna ut så? Vad är det som mammuten kan ha ätit på den här tiden? Varför behövde den sådana tänder? Varför behövde den sådana betar? Varför behövde den sådana ben och sån päls? Och vad det nu kan vara. Päls kan man ju faktiskt få fram från mammuten. Är ni med på hur detta fundamentalt skapar ett paradigmskifte inom biologin? Eller från Ptolemaios till Copernicus, från Newton till Einstein och så vidare. Grunderna i vetenskaperna förändras. I fysikens fall, tiden, rummet, rumtiden. Två helt olika sätt att tänka. Men varför ser vi då inte de här paradigmskiftena, utan varför tänker vi väldigt mycket som att, ja, men det börjar med Galileo och så slutar det med där vi är idag. Det här kallar då Kuhn, och det här är kapiteltiteln som ni har som utdrag. Det är Invisibility of Revolution, eller revolutionens osynlighet, tror jag översättningen är på svenska om ni har den. Jo, då menar, och här, vad har vi här förresten på för bild?
Var är geologerna? Ja, precis. Så det här är Alfred Wegeners platttektonik som då Darwin får mycket inspiration av. Och gör det möjligt att förklara dels jordens, hur gammal jorden är och liksom vilka processer som också har ändrat omständigheterna och möjligheterna till att när vi var i Pangea och när vi var i karbon och kvartär och så vidare så var jordens klimat annorlunda och förutsättningarna, gassammansättningarna, syrehalt och sådana saker. Jo, det är möjligt för Darwin att tänka sig också radikalt andra omständigheter för radikalt andra arter. Men, tillbaka till Kuhn. Ni får ursäkta att jag nu gjorde en geologisk omväg här. Vetenskapshistorien då. Det som gör paradigmen lite osynliga för oss är att vi då, så att säga, när vi tänker om vetenskapshistorien så använder vi oss av samtidens språk. Samtidens begrepp. Begreppsvärld. För att förklara det som hände tidigare. Så till exempel, vi säger, Linné var en viktig svensk biolog. Han gjorde stora bidrag till den biologin. Då så använder vi för det första då en term som inte knappt var uppfunnen på Linnés tid. Linné var en naturfilosof, utbildad läkare dessutom. Så biologi fanns inte som ett ämne man kunde studera. Och när vi säger att han gjorde bidrag till vad vi är idag, så gjorde han verkligen det. Linnés modell här på en teoretisk nivå, den vet vi att idag så stämmer inte den. Livet är inte statiskt. Livet är inte skapat utav enligt en gudomlig ordning eller plan. Det finns mer i det levande än att bara klassificera det på rätt ställe i ett system, eller hur? Så vi kan inte använda oss av särskilt mycket som Linné kom på. Förutom då att vi kan använda systemet för att just namnge saker och ting runt omkring oss. Idag så kallar vi ju Linnés klassifikation för det vetenskapliga namnet på en art. Kattuggla, det folkliga namnet. Strixaluco, det vetenskapliga namnet. Men mycket mer duger ju inte Linné till. Så kan vi verkligen säga att vi bygger vidare på Linné? Det gör vi ju inte. Vi har ju lämnat Linné i papperskorgen i stor utsträckning. Och detta beror på då, menar Kuhn, att efter varje revolution så skriver vi om historien. Så då när vi har så att säga genomgått det här Darwinska paradigmskiftet som vi ofta tillskriver Darwin, men det var fler som hade tänkt i de riktningarna såklart. Och så säger vi då att nu så är vi här vid kunskapens front och allt som har hänt tidigare har lett fram till det. Så Linné eller Aristoteles då som föregick Linné, det var sett som så att säga de första trappstegen och sen så kom Darwin och skapade många trappsteg och sen så är vi här någonstans idag. Men det följer åtminstone samma trappa. Detta menar Kuhn då är förvisso funktionellt. Det är ju ganska bra att tänka mig om jag ska bli en biolog till exempel. Att veta att jo, men nu gör jag mitt lilla bidrag här för att bygga vidare på den här utvecklingen som har skett. Det är också funktionellt för att vi behöver liksom inte i biologiundervisningen eller fysikundervisningen så kan vi skippa liksom att försöka tänka som Linné. Vi vet att vi hoppar över det. Utan vi tänker utifrån vad forskningen står idag. Det är det som vi undervisar på. Det är det som är så att säga skolboksexemplet som vi lär ut. Vad är det för mening med att räkna på att liksom en geocentriska ekvationer som Ptolemaios hade? Varför ska vi lära oss dem på fysiken eller inom astronomin? De visar ju ändå fel. Man kan göra det på som en hobby kanske, men vi kan inte ha det i undervisningen. Det tar tid ifrån att vi ska använda oss av de rätta, korrekta ekvationerna för att räkna på saker och ting. Så detta då, det här skapar den här illusionen om kumulativitet, menar Kuhn. Och så gör det även då på en språklig nivå att saker och ting, som till exempel hos Aristoteles, om vi läser Aristoteles för oss detta, så kan vi läsa om de olika elementen. Med element menar Aristoteles
jord, vind, vatten och vad blir det? Eld. Det var det som var innebörden av begreppet element. Men idag så talar vi om element. Eller hur? Inom kemin till exempel. Men vi menar ju någonting helt annat. Så samma begrepp har olika innebörder och innebörden av ett begrepp bestäms av paradigmet. Så vad till exempel en art var för Carl von Linné. Men det var ju någonting som vi kunde differentiera. Det var enkelt. Vi kunde bestämma vad en art var genom att titta på yttre så att säga, egenskaper. Visuellt inspektera. Och så kunde vi säga, det där är en ocelott och det där är en ökenkatt. Och det där är en vanlig huskatt som har fått för mycket skräpmat så att den är överviktig eller någonting sånt där. Det kan vi göra genom visuell inspektion. Den har klor, den har tänder, den har päls och så vidare. Men det är inte det sättet som vi skiljer arter åt idag. Vi gör det så att säga när vi går ut och gör en inventering här. Vilka arter finns på berget? Okej, då räcker det med det. Men om vi ska se skillnaden och när en art så att säga utvecklas från en annan art och så vidare, så måste vi använda oss av andra metoder. Vi kan inte bara titta på utseendet. Eller hur? Och detta då, menar Kuhn, är så att säga gör att revolutionerna stängs mot slutet. Så när vi väl har så att säga kommit till en ny normalvetenskap så skrivs olika typer av läroböcker, populariseringar och så vidare, vilket gör att vi kan stänga dörren till det gamla paradigmet. Idag så kan vi läsa om Svante Pebus, Nobelpris, vi har lite neandertalare i oss och lite Denisova-människa, inte alla kanske, men någon liten procent här är säkert neandertal. Jag har inte gjort något sånt här DNA-prov, någon som har gjort det som är lite, känner sig lite neandertalare idag. Säkert någon som har lite neandertalare i sig. Och det där ser vi som så att säga, det skrivit massvis om populariseringar av detta och Nobelpris och så vidare. Superbra forskning, spännande och så vidare. Och leder till en massa bra bra tillämpningar till och med om hur vårt immunförsvar fungerar och sådana grejer. Men då stänger vi ju, i och med detta så stänger vi ju dörren till, om Carl von Linné skulle gräva upp ett neandertalskelett här. Ja, då skulle det bli, enligt Carl von Linné hade bizarra sätt att klassificera människor på för övrigt, som ändrade sig i olika utgåvorna då, men ett sätt var att det fanns liksom, det fanns sådana som bara var halvmänniskor, bestar. Och där skulle nog en neandertalskelett liksom falla inom. Det var någonting som inte hade uppfyllt kriterierna för att bli människa, utan någon form som då hängde samman med primaterna och så vidare. Sen hade ju Carl von Linné bizarra tankar om att det fanns europeer, det var ju de bästa då. Och sen så fanns det asiater, de var inte särskilt bra. Och sen så fanns det röda nordamerikaner, det är också lite konstigt då, men de var så här. Och sen så fanns det afrikaner, det vill säga människan bestod av fyra varieteter enligt Carl von Linné. Det här har orsakat lite debatt sen på senare år. Var Linné en rasist? Jo, det var han säkert, men det var ju i princip alla på 1700-talet. Det här är en intressant diskussionsfråga som blir alldeles för långrandig nu, men det där vet vi att det stämmer ju inte. Det finns inte fyra varieteter utav människor vars, beroende på vilken varietet vi har, så har vi olika temperament och förhåller oss på olika sätt. Och den, för att man är europé, då är man spänstig och intellektuell och inte demokratisk kanske, men någonting sånt där liksom, rationell. Medan som man skulle vara något annat då, så i fallande ordning givetvis, så hade man andra temperament och föredrog andra sätt att leva och så vidare. Så vi vet ju att det där inte stämmer idag. Men så när vi befinner oss i nutidens paradigm, så att säga har vi stängt dörren till att tänka på det sättet. Och om vi tänker på det sättet nu, så aha, du är sån här liksom 1730-tals liksom människa som inte fattade någonting. Eller hur? Så. Vad blir konsekvenserna av om vi fortsätter tänka som Thomas Kuhn här då?
Ja, det första blir då att vetenskapen har ingen absolut grund utanför ett rådande paradigm. För att vi ska så att säga producera sann kunskap så kan vi bara göra det inom ett rådande paradigm. Så för Kuhn finns inga eviga sanningar utan saker och ting kan så att säga omkastas. Och detta kallar man ibland för inkommensurabilitet. Det vill säga det finns ingen gemensam grund för mellan två paradigm. Så från Carl von Linnés paradigm till Darwins paradigm så finns ingen gemensamma grundbegrepp här. Utan det finns bara så att säga grunder inom paradigmen. Men de där grunderna är inte så grundade för de kan då förändras. Ni behöver inte hålla med om detta. Det här är, jag bara återger vad Kuhn säger. Paradigm då byggs av forskarsamhället och är socialt och historiskt konstruerade. Det vill säga, när Linné skaffar sig ett antal lärjungar eller vetenskapliga kollegor så att säga, så formeras det ett slags vetenskapssamfund utav av naturfilosofer som kunde arbeta tillsammans för att kartlägga det levande. Så i och med att det då är både historiskt situerat och socialt situerat så påverkar det varandra. Vi gör så som vi blir undervisade att göra. Vi gör som våra kollegor gör. Vi använder oss av samma språk. Mycket kommunikation fram och tillbaka på latin. Då mellan olika människor som hade hittat olika plantor och djur och sånt där. Och då en annan konsekvens här av Kuhn blir att vi då får att den här uppsättningen av teorier och metoder och instrument med mera då som konstruerar fakta. De konstruerar just fakta snarare än bara upptäcker det som finns där. Så Carl von Linné antog att ja, men allting finns ju där ute. Skaparen har skapat det. Så det är bara vår uppgift att bara gå ut och titta på det. Men Kuhn skulle säga, nej, för att vi ska se det som Linné såg så måste vi skapa det här systemet först. På samma sätt som när Cuvier tittade in i mammutkäken så behövdes det ett sätt att tänka för att det där skulle bli intressant. Det var inte bara benrester som man hade samlat på sig för de såg lite roliga ut. Men, sådär. Utan det där var signifikanta saker. Lägger vi en mammutkäke bredvid en indisk elefant här och systematiskt börjar titta på likheter och skillnader så kan vi säga någonting relevant om livets utveckling. För att det ska bli intressant att titta på de här skelettbitarna på det sättet så måste vi så att säga ha ett paradigm som hjälper oss att förstå på det här sättet. Någonting om den experimentella metoden. Så nu har jag varit inne på det ena och det andra. Och jag tänker att här får vi köra en liten snabb genomgång. Det här inte är kurslitteratur. Men en sak som är väldigt viktig för att den vetenskapliga revolutionen ska så att säga bli som den blir. Och det som vi så att säga har tagit med oss som ett konstituerande element även än idag är så att säga sättet att bedriva experimentell forskning. Och för den som är intresserad så finns det en referens här i om man vill läsa mer om hur den experimentella metoden växer fram. Men det är framförallt då inom på 1600-talet i Storbritannien som man brukar lokalisera den experimentella metoden. Och det som så att säga blir är så att säga ligger till grunden för varför experiment får en specifik status är att man börjar tänka om experiment, vetenskapliga experiment på ett nytt sätt. Det vill säga experiment kan man se som en slags teknologi eller bestående av teknologier som möjliggör att vi skapar fakta. Så det man började göra på 1600-talet och det är framförallt Robert Boyle här som, och hans vakuumpump som är det figurativa exemplet är då att man så att säga samlas kring en materiell teknologi som består av laboratorier,
som har olika utrustning som kan producera olika typer av effekter. Men ett experiment och den experimentella metoden bygger också på att man har en litterär teknologi som jag tidigare nämnde då. På 1660-talet så lanseras de första vetenskapliga tidskrifterna. Och de vetenskapliga tidskrifterna möjliggör att man måste inte åka till laboratoriet för att bevittna ett experiment. För det som var viktigt är att ett experiment måste bevittnas. Det räcker inte med att jag sitter i min källare och blandar ihop lite grejer. Och sen så går jag ut på gatan och så här. Jag kan tillverka guld. Det var ju någonting som alkemisterna var så här, påstod hela tiden. Ingen lyckades, men... utan ett experiment för att det skulle räknas som vetenskapligt var någonting som var tvungen att kunna bevittnas utav andra. Så att jag skulle kunna göra ett experiment här nu, ett primitivt experiment. Om jag släpper pennan så faller den till marken. Så, ni kan bevittna detta. Och ni kan då, tack vare att ni är förnuftiga människor, säga att jag upprepar det här exemplet. Så kan ni gå ut och säga, Kristoffer gjorde ett experiment, han släppte en penna 3 gånger. Den föll till marken alla 3 gångerna. Jag såg detta med mina egna ögon. Okej, ett larvigt exempel, men någonting som gjorde det möjligt att så att säga i ett sammanhang av kollegial samvaro enas om att ett experiment faktiskt fungerade och gjorde det som det gjorde. Men vad hände då med våra vetenskapliga kollegor i Malmö? De är ju inte här och kan se detta. Genom att publicera mina forskningsresultat och redovisa min metod så kan jag trycka upp en vetenskaplig tidskrift och skicka den med på brev till Malmö. Och där kan en annan, ett virtuellt vittne till, gå igenom och läsa artikeln. Först gjorde jag så, sen gjorde jag så, och sen så släpptes pennan från 40 cm höjd ner. Omständigheterna var sådana att vi var inomhus och vi befann oss på 14 meter över havet eller vad det här kan vara eller någonting sånt där. Det vill säga i detalj så redovisar jag vad jag har gjort och då kan man så att säga bevittna experimentet på distans. Det är det här vi gör när vi läser en vetenskaplig artikel idag. Vi kan inte åka till CERN allihopa på studiebesök, eller det kanske vi kan, men vi kan inte vara där när de gör olika experiment. Men däremot kan alla läsa artikeln sen i efterhand som har hittat någonting i den här acceleratorn, någon subatomisk partikel eller någonting sånt där. Och det är också en social teknologi, alltså... Det här handlar inte om kaos, utan vad man gör på 1600-talet och framåt är att vi så att säga har en strävan här efter att föra kunskapen framåt. Vi har en gemensamt projekt här, ett gemensamt etos för hur vi ska så att säga bedriva forskning. Okej, jag hoppar över lite snabbt här då. Det här är ett exempel, ett utdrag ur Robert Boyles New Experiments. Physico-mechanical, touching the spring of the air. Spring of the air är så att säga, om ni vet att luft har som en fjäderkraft så här. Om vi komprimerar luft så kommer den gå tillbaka. Det här experimentet handlar om att tillverka vakuum, och den litterära teknologin som Boyle använde sig av var då att skriva enormt långa, ni kan hitta den här originaltexten i flera hundra sidor lång när han skriver precis i detalj hur han tillverkar den här vakuumpumpen då. Noggrann metodredovisning. Och till exempel då, den vetenskapliga litteraturen blev mer och mer sådana här steg för steg instruktioner. Här skriver då, han bygger någonting här på pumpen. The plaster was made of good quick lime, finely powdered and nimbly ground with a pestle and a mortar. Så här gör vi så att säga den här kittet, eller vad ska vi kalla det, gipset eller någonting sånt där då. Som vi står och gör så här. With a quantity, I know not how much precisely. Så den är inte så här superdetaljerat. Not having those essays in this place. Så han verkligen så skriver i så här. Jag har inte dem framför mig nu, men ungefär så där ska ni göra. Of scrapings of cheese and a little fair water. Så, och det här låter lite larvigt då kanske. Men det här var ju den här tidens partikelaccelerator. Det här var big science. Och framkanten av forskning på 1660-talet. Och detta gjorde det då möjligt för Boyles kollegor runt om i Europa. Att både resa fysiskt till London
Och man började bygga såna här likadana instrument i Haag och i Paris och sedan i Tyskland och så vidare. Möjligheten att replikera instrument, replikera experiment genom att göra precis följa steg för steg. Så kunde vi göra vakuum på andra ställen också. Och detta etablerade, så att säga, detta vetenskapliga faktum. Så, experiment i kombination med att man publicerar oss vetenskapligt är det som vi fortfarande än idag, vi kan ta upp vilken vetenskaplig artikel som helst, så ser vi samma sak. Att det görs möjligt för oss att replikera instrumentet. Nu är det ganska svårt att skapa en sån här stor partikelaccelerator som vi har i CERN liksom, här i Göteborg. Det kommer vi aldrig ha råd med, men den teoretiska möjligheten finns i alla fall.